Går vidare i min lektionsserie om kriminologisk teori och brottsprevention kopplat till den här. Och ska prata lite om en teori som kan kallas för den klassiska skolan inom juridiken. Eller i alla fall en samling tänkande kring kriminologi och varför människor begår brott, som vi kallar för den klassiska skolan. Och jag ska först presentera lite om dispositionen över det och förklara att det finns ett antal teorier som vi kan säga hänger ihop och bygger på varandra på något sätt. Och det ska jag presentera lite här nu. Så om man har mitt presentationsmaterial så kan man se att i slide 6 till 16 kommer jag nu prata om teorier som på något sätt är anknytande till den klassiska skolan. Då börjar vi med att prata den klassiska skolan. När kriminologins teorier kanske lämnade spiritualismen som jag pratade om nyss och vi fick en mer modern syn på kriminalitet och brottsprevention. Och då, som sagt var, så sa jag ju det kring, med spiritualismen där, att någonstans runt 1700-talet så tar en mer vetenskaplig syn på kriminaliteten vid, kanske ifrån spiritualismens förklaringar. Då kommer vi prata om Beccaria och Bentham och vi kommer prata om det bland annat utifrån brottsprevention, där jag kommer spekulera lite kring det här med brottsprevention utifrån då den klassiska skolan. Inte bara spekulera såklart, utan jag bygger ju som sagt var den här föreläsningslektionsserien på lite olika källor såklart. Den klassiska skolan kommer i en mer modern tappning senare och finns kvar än idag i någonting som vi kallar för rational choice. Och det kommer jag prata om här också. Och även där titta på lite brottsprevention, det vill säga brottsförebyggande arbete utifrån då rational choice-teorin. Och än mer specifika blir vi när vi tittar på någonting som heter rutinaktivitetsteorin, som man kan säga är en del utav rational choice. Så att man har tagit rational choice-tanken och byggt den vidare ännu mer och specialiserat den lite grann. Och där tänker vi också att vi tittar på brottsprevention och då tittar vi på en som heter situationell brottsprevention som är tydligt kopplad till rutinaktivitetsteorin. Det blir en hel del begrepp här och det kanske går snabbare fram i min inspelade version av lektionen än vad jag gör i klassrummet. Men det gör ju ingenting för ni kan pausa när ni vill och ni kan gå tillbaka och se. Så kommer i alla fall strukturen på den här delen av lektionen vara och jag börjar med en, som sagt var, inspelning om just den klassiska skolan utifrån Beccaria och Bentham och sen går vi vidare till rational choice och rutinaktivitetsteorin.